enda ni gör på dagarna. Ni sitter där även trill och spelar Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Happy. The fact that Meghan Trainor is literally mother right now. I am your mother. You listen to me. Stop all that mansplaining. No one's listening. Tell me who gave you the permission to speak. I am your mother. You listen to me. Mr. Big Boy, pulling up in your big toy, saying all that blah, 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 making all that big noise, cause you're so frustrated, emasculated, cause you got your shit called out by this little lady, yet your opinion's so strong. Tell me who gave you the permission to speak. I am your mother. I am your mother. You listen to me. You just a bum bum bum. Bum bum bum. You just a. Hey. Y'all need a masterclass from my man. Learn how to satisfy like he can. Ain't trying to control me and own me like an old man of C-SPAN. Bet you wish you could wife this. Stay mad, that's priceless. You with your God complex, but you can't even make life fish. Yet your opinion's so strong, even when you're.
saying it. No one's listening. Tell me who gave you the permission to speak. I am your mother. I am your mother. You listen to me. You just just in case your neck break. Ooh, tell me what you gon' do. Ooh. Cause I'm about to make a scene, double up that sunscreen. I'm about to turn the heat up, gonna make your glasses steam. Ooh, tell me what you gon' do. Ooh. When I do my walk, I can guarantee your job will drop. My Gucci on. I could wear my Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look. I made you look. Yeah.
the taste. You'll never be the same. This ain't that ordinary. This that 14 karat cake. Ooh, tell me what you gon' do? You're a pop star. You're an icon. You're the moment. What other words are you? That's it. Okay. Anyway, we're gonna post in 13 minutes exactly. Don't miss it. Hashtag made you look. Hashtag ally. Don't ask about that one. Are any of your dancers single? Don't answer that. Okay. Be professional. I'm sorry. We're gonna do it one more time for my account, and you're gonna do it better. All right. One more time? Just do it. I made you look. Thank you.
Thank you.
enda ni gör på dagarna. Ni sitter där även trill och spelar Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Spela lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. The fact that Meghan Trainor is literally mother right now. I am your mother. You listen to me. Stop all that mansplaining. No one's listening. Tell me who gave you the permission to speak. I am your mother. You listen to me. Mr. Big Boy, pulling up in your big toy, saying all that blah, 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 making all that big noise, cause you're so frustrated, emasculated, cause you got your shit called out by this little lady, yeah, your opinion's so strong, even when you're wrong, but that feels like power to you, must have forgot who you're talking to, I am your mother. No one's listening. Shh. Tell me who gave you the permission to speak. I am your mother. I am your mother. You listen to me. You just a bum bum bum. Y'all need a masterclass from my man. Learn how to satisfy like he can. Ain't tryna control me and own me like an old man of C-SPAN. Bet you wish you could wife this. Stay mad, that's priceless. You with your God complex, but you can't even make life fish. Yet your opinion's so strong, even when you're
explaining. Hey. No one's listening. Shh. Tell me who gave you the permission to speak. I am your mother. I am your mother. You listen to me. You just a hey. You just a bum bum bum. Hey. Lady, shake your. Just in case your neck break. Ooh, tell me what you gon' do. Ooh. Cause I'm about to make a scene. Double up that sunscreen. I'm about to turn the heat up. Gonna make your glasses steam. Ooh, tell me what you gon' do. Ooh. When I do my walk, I can guarantee you. Have my Gucci on. Gucci on. I could wear my Louis Vuitton. But even with nothing on, bet I made you look. I made you look.
the taste. You'll never be the same. This ain't that ordinary. This that 14 karat cake. Ooh, tell me what you gon' do? You're a pop star. You're an icon. You're the moment. What other words are you? That's it. Okay. Anyway, we're gonna post in 13 minutes exactly. Don't miss it. Hashtag okay. Need you look. Hashtag ally. Don't ask about that one. Any of your dancers single? Don't answer that. Okay. Be professional. I'm sorry. We're gonna do it one more time for my account, and you're gonna do it better. All right. One more time. Just do it. I made you look. Thank you.
Thank you.
enda ni gör på dagarna. Ni sitter där även trill och spelar Dota. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I hear you man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Lite Dota. I hear you man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Happy. The fact that Meghan Trainor is literally mother right now. I am your mother. You listen to me. Stop all that mansplaining. No one's listening. Tell me who gave you the permission to speak. I am your mother. You listen to me. Mr. Big Boy, pulling up in your big toy, saying all that blah, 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 making all that big noise, cause you're so frustrated, emasculated, cause you got your shit called out by this little lady, yet your opinion's so strong, even when you're wrong, but that feels like power to you, must have forgot who you're talking to, I am your mother. No one's listening. Tell me who gave you the permission to speak. I am your mother. You listen to me. You just a bum bum bum. Need a masterclass from my man. Learn how to satisfy like he can. Ain't trying to control me and own me like an old man of C-SPAN. Bet you wish you could wife this. Stay mad, that's priceless. You with your God complex, but you can't even make life fish. Yet your opinion's so strong, even when you're
Just in case your neck break. Ooh, tell me what you gon' do. Ooh. Cause I'm about to make a scene. Double up that sunscreen. I'm about to turn the heat up. Gonna make your glasses steam. Ooh, tell me what you gon' do. Ooh. When I do my my Louis Vuitton, but even with nothing on, bet I made you look. I made you look. Yeah, I look good in my Versace dress.
the same. This ain't that ordinary, this that 14 karat cake. Ooh, tell me what you gon' do. You're a pop star. You're an icon. You're the moment. What other words are you? That's it. Okay. Anyway, we're gonna post in 13 minutes exactly. Don't miss it. Hashtag made you look. Hashtag ally. Don't ask about that one. Any of your dancers single? Don't answer that. Okay. Be professional. I'm sorry. We're gonna do it one more time for my account, and you're gonna do it better. All right. One more time? Just do it. I made you look. Thank you.